var som det var igår. Det var fullt med folk, men ingen hjälpte till. Svenska hjältar är ett projekt som handlar om att våga. När är man modig? Varför är medmänsklighet viktigt? Vad är etik? Vad är moral? Svenska hjältar handlar kort sagt om de stora frågorna, berättade med historier ur vardagen. Vanliga människor som har handlat precis så som vi önskar att vi själva hade vågat om vi hamnat i samma situation. Civilkurage, att våga agera, att inse att det goda inte är självklart. Det måste göras. Genmäle skolan. Visst, man föds med ett visst mod, men jag tror också man kan utveckla ett mod. Det är svårt att säga att man ska gå in och avbryta. Det är jättesvårt, för det kan bli stora skador på de som kom in och avbryter också. Släpp henne, vad håller du på med? Vad var det som drev det? Var det ilska eller var det rädsla eller vad var det? Det var ilska gentemot honom och rädsla för hennes skull. Svenska hjältar är resultatet av när hela kraften i en kvällstidningsredaktion bestämmer sig för att berätta positiva nyheter. Historier att engageras och inspireras av. Vi gjorde en stor tv-gala i december tillsammans med TV4 där kändisarna är publik och vardagshjältarna är de som glänser på scenen. Nästa hjälte som vi ska presentera. Vi var nyfikna på hur det här skulle kunna fungera i verkligheten. Jag och Mark Levengood och delar av juryn, men framförallt våra hjältar, åkte ut i 5 skolor från Luleå till Helsingborg och träffade elever. Vi berättade våra historier och diskuterade de stora frågorna. Ja, jag tycker det är viktigt att prata om mobbning och sånt. Så det är bra att man har såna här dagar när svenska hjältar kommer och pratar extra mycket om det. Ni är här för att göra någonting för som ska förbättras i alla skolor. Jag säger ja. Detta är frågor som vi jobbar med hela tiden och då blir det liksom ett extra fokus när ni är här på er turné. Det var ofta känslostarkt i aulan när hjältarna berättade sina historier och efteråt kunde vi stå och diskutera med eleverna en timme efter själva programmet om de frågor som historierna hade väckt. Dagen efter var det fantastiskt kul att kunna konstatera att på varje ort vi var så skrev lokalpress och rapporterade om vårt besök och framförallt frågorna som hjältarna hade tagit upp. Man ska inte mobba folk och man kan inte behandla folk hur som helst och sånt där. Så ska det vara glatt också, positivt. Det ska inte vara jobbigt att vara hjälte. Hej! Jag försöker ju vara en bra förebild. Det är så fantastiskt att sitta med ett gäng och prata om godhet. Hela budskapet, om man ska sammanfatta det med en mening, är att du kan göra skillnad. Det är ungdomar som pratar om hur de har bekämpat mobbning, klarat missbrukande föräldrar, övervunnit tuffa förutsättningar, vågat gå emellan vid övergrepp och misshandel. De har vågat ingripa, hjälpa och agerat när andra varit passiva. Vi tycker att de är hjältar. Och jag är så glad, jag vet inte hur jag ska ta vägen.